allihopa! Nu har jag tagit mig till Köpenhamn och är här vid Krombutiken. Altså her. Hej Sverige. Velkommen til butikken. Här är Kroms huvudbutik kan man säga. Så vi går runt och tar en titt. Här inne finns det ganska mycket olika kendamas. Här till exempel finns det en plastkendama. Och sen finns det såna här riktigt coola kendamas. Den där är skitcool. Wow, vilket pin! De här var inte heller så små. Och här är en gammal från 12 ungefär. Här är en som lyser i mörkret. Och vad säger ni om den här då? Ja, man kan jo starte med at få den op på den store kop, så videre på den lille og den mindste. Så kan man gøre det hurtigt. Men det bedste det er selvfølgelig at spike den. Så kan man lave upturns, man kan lave turntables, den ene vej og den anden vej og en double. Skal vi se om jeg kan lave en triple? Okay. Ja. Triple turntable. Så kan man lave juggles, hvis man kan ramme. Lave lighthouse. Luna. Luna. Det cooleste kendama jeg har. Jamen, så tror jeg vi skal lidt herover og kigge. Der er nok nogle af dem her, der er nogle af de cooleste vi har. Når jeg er 1, når jeg er 2. Altid Nimoy. Så har vi nogle af dem her, som folk har ventet rigtig meget på. Så er den her. Se hvad der er inde i. Der er også helt nye kendamer. Chrome Slaydog, Nihon Ash.